Tjenare, tjenare! Hej! Hur är det med ens egen dancing queen då? Mormor! Jag har dina varor. Bra! Kom hit och titta här. Öppen audition. Kan du glömma, mormor? Vi måste gå vidare nu. Det är 1,5 år sedan. Din mamma, hon skulle nog ha velat att... Velat vadå? Att du skulle fullfölja din dröm. Hej, och ska på audition. Jo, men det var jättestor audition här. Det var en månad sen. Va? De är ju full gång här och repeterar, men du kommer ju här idag. Nej. Ingen jävel som vet vad de ska göra. Tommy! Alltså, jag har så jävla ont i knäna för det här repeterar. Hej, Viktor. Dilla. Vi är som en koreograf här. Dilla, är du dansare? Ibland. Fan att inte kille! Du hade kunnat rädda hela skiten. Det är ett sjunkande skepp. Nej, men du sa att du behöver en dansare och dansa kan jag. Hur har du tänkt dig? Jag tog bara fram mannen i mig. Alltså Björn, det här är det sjukaste jag har gjort i hela mitt liv. Hej Dylan. Välkommen till cirkusen. Vi behöver ju verkligen annan. Jag är rädd att de ska fatta det. Ingen som fattar Nille. De har gått på det. De tror att du är kille. Nu gör det inte ont längre när du dansar, eller hur? Nej. Det gäller det.